Nu ska vi se. Jag har blivit ombedd att berätta lite om ett uppdrag som vi på Hantverkslaboratoriet har fått av Svenska kyrkan. Men för att ge lite bakgrund till det uppdraget så tänkte jag först berätta lite om vilka vi är. Vi är ju en typ av centrumbildning vid Göteborgs universitet med två huvuduppdrag. Att jobba med hantverk som immateriellt kulturarv i sig själv och att på olika sätt utveckla och säkra så att det lever vidare. Och att utveckla praktiska kunskaper som krävs för förvaltning av kulturmiljöer. Och vi jobbar ju i ett ganska brett spektra här från landskapet in till byggnaderna med olika hantverksfrågor då. Och det som väl är lite, ja, jag ska säga också att vi har ett verksamhetsråd som representeras av de flesta av de större fastighetsägarna och förvaltarna av kulturmiljöer i Sverige. Och de är en kombination, man kan säga en kombination av intressenter och finansiärer som sitter i vårt verksamhetsråd. Det som är lite ovanligt, tänker jag, i det här sammanhanget är ju att vi har tre ben att stå på. Forskningen, som ju är i huvudsak en hantverksvetenskaplig forskning som utvecklas inom institutionen för kulturvård, som ju också är vår huvudman. Där pågår en del verksamheter. Sen har vi mera utvecklingsprojekt. Det kan vara KE-projekt eller kulturmiljövårdsprojekt med uppdrag att dokumentera redan känd kunskap och få den spridd och använd. Och det tredje benet som är platsutveckling och som handlar om vår utbildningsmiljö i Mariestad. Där vi utbildar inom traditionella hantverk och där vi också bedriver externa projekt på olika sätt. Fortbildning för yrkesverksamma. Men också aktiviteter av mer trevliga slag, så som Byggnadsvårdens konvent till exempel varannat år. Så vi arrangerar tillsammans med bland annat Riksantikvarieämbetet. Så det är en liten bakgrund. Och sen 2011 så har vi uppdrag som nationellt projekt från Svenska kyrkan på uppdrag av kyrkokansliet då. Och då finns det några långsiktiga mål och det är delvis att vi ska vara en nationell resurs för kyrkan i de här frågorna. Material, metod och hantverksfrågor. Och att vi på olika sätt då både ska sprida information om vad som händer i andras organisationer men också i våra egna projekt. Och jag ser ju att i mycket eller i all vår verksamhet och de projekt vi gör så är vi ofta ganska duktiga på att hitta och beskriva metoder och kunskaper, men den här delen att sen få ut det och få det använt i god praxis, det är ju, skulle jag säga, ständigt en utmaning och en flaskhals, för där är ju de personer ute i yrkeslivet vill ju ofta ha den kunskapen när man själv behöver den, inte kanske då den gången vi gav kursen eller den gången som vi gav föreläsningen, utan det där är ju ett ständigt pågående arbete, tänker jag, som vi kanske som bransch behöver bli lite bättre på att utveckla. Men sen har vi då ett uppdragsmål sen förra året som handlar om att utarbeta ett förslag till en handledning om dendrokronologisk undersökning. Och det är ett arbete som vi då ska utföra i samarbete med Riksantikvarieämbetet och länsstyrelserna. Och det här är ju formulerat utifrån Svenska kyrkans behov och det handlar om att de ska kunna bli bättre förvaltare. Och därför så är ju målgruppen både en professionell nivå inom kyrkan, alltså förvaltare, fastighetschefer, antikvarier och ingenjörer. Men också en lekmannanivå där man tittar på de folkvalda inom Svenska kyrkan som också sitter med i en beställarroll. Och det vi tittar på då i huvudsak i form av att vi intervjuar personer som på olika sätt jobbar med dendrokronologisk provtagning. Det är att titta på under vilka förutsättningar en sånt här provtagning ska göras. Vilka metoder som finns när man tar, alltså hur man tar dendroprover och gör dateringar. Och där händer ju en del på den teknikområdet. Och sen också titta på hur proven ska sparas. Så att det är ju en väldigt, man kan säga att det här handlar också ganska mycket om strukturering av redan känd kunskap och kanske förmedling till en grupp som kanske inte alltid då
tänkt i de här varsamhetsbarnen. Och jag ska också säga att det finns ju också en aspekt på det här som handlar om att vi gör nu det här ur ett bebyggelsehistoriskt perspektiv. Dendrokronologin är ju en vetenskap i sig också. Det som har sina egen kunskapsuppbyggnad och kanske behöver ta prover utifrån sin drivkraft. Men här tittar vi på, skulle jag säga, kulturmiljövårdens behov av den här metoden och hur den ska utvecklas och användas på ett varsamt sätt. Viktigt i det här är ju strukturen i den här standarden för provtagning, metodik för provtagning, och hela handledningen kan man säga i sin struktur tar avstamp i den här provtagningsstandarden då. Ja, och det finns ett grovt manus som nu under 2019 också ska testas i samarbete med 2-3 projekt då. Och sen så ska ju den revideras, och i slutet på året, innan året är slut ska jag säga, så ska ju då det här uppdraget levereras till Svenska kyrkans kyrkokansli som ett utkast till en handledning. Och sen är det ju upp till dem i samarbete med stiftsantikvarien att fundera över hur man ska ta den här vidare. Ja, det var det jag hade.